Kör! Hej mina kära K-supare, nu är det dags att åka på turné. Nu är vi i Ystad! I Ystad! Ja då! Och vi har 50 medlemmar med oss idag. Hallå Ettersson, nu ska vi gå och äta på Max. Är du taggad? Ja! Ja, var ska vi gå nu då? Ja, men sen då, efter bilen. Färjan. Ja! Vi ska åka färja. I 6 timmar och vi har sängar. Har vi sängar? Ja. Varför springer du för? Oh my god! Let's try. Vad gör vi nu? Vi ska åka på färjan. Vi vet inte fan vart vi ska. Säg inte att han ska spela panik. Obs, halt däck! Schliski! Aj! Här luktar det på den! Här kommer inte andas. Men vad mysigt vi ska ha! Eller nu? God morgon! Det sa vi gott. Har jag snarkat? Ja, du snarkat i 5 minuter. Hej! Har du sovit gott? Jag har nog inte sovit, men det var ganska gott. Mm. Nu är jag pigg som en lärksåg. Du då, Karol? Jag är lite yngre alltså. Moa, du har sånt musikaliskt geni. Man hör vilken låt det är. Hej, välkomna till färjan. Så ser man på en bil att den kommer från Polen. På lacken. Lacken. Det är kul faktiskt. Väldigt roligt. Nu ska ni få höra en sneak peek på våran nya skiva. Färja nu och vi har inget boende så vi vet inte vart vi ska och vi har heller inget internet så vi kan inte googla på ett ställe att åka till. Det blir kul. Nu kör vi. Åk mot oändligheten och vidare. Nora blev tagen av fartkameran och körde 100 på en 70-väg. Men jag läser på Flashback nu, Nora. Någon som har skrivit: jag körde 109 km i timmen på en 70-väg i Polen. Fick hem en bild från fartkameran. Jag tror jag skrek. Samt ett krav på att betala cirka 600 kronor i böter. Ja, men nice. Så om du betalar boten så blir du inte av med körkortet. Moa har blivit av med 500 på surf. Nora 600. Mimmi, nu passar vi oss. De tar den. Peppar, peppar, ta i trä! Tack! Hej, här är våran lägenhet. Vi har äntligen kommit till Warszawa och vi har varit vakna i ett dygn exakt nu. Här har vi ett snyggt badrum också. Väldigt fashion, må jag säga. Och här står ju du. Ja, så att godare natten och så ses vi imorgon. Jag skojar. Jag är inte så cool. Vad är det? Ni är i Polen.
Ja, i Warszawa. Så gott tycker jag. Nu ska vi gå och äta veganska hamburgare. Ja. Häng med. Det visar sig att Per har bokat världens bästa boende. Allting som man behöver i livet finns på här. Per har räknat upp alla saker. Vegansk mat, thaimat, kläder, skor, skate, hit och dit. Stor klubb, teater, en katolsk kyrka, apotek, universitet, IGA, bankomat. Allting inom den här lilla cirkeln. Det är bra. På tal om hur bra det går att resa hit. Det går ju som en gdansk. Ja, vad händer nu då? Jag tar tillbaka det jag sa att det gick som en gdansk. Ja. Här har vi fått en p-bot. Ja. Ja. 150 spänn är ju värt det. Ja, då betalar vi ingen biljett. Alltså vi såg den precis nu när vi skulle gå och äta. Men hur betalar man den då? Det är bara ett kvitto. Den får han hyrkubba på. Hashtag någon annan får ta det. Det här var bra. Alla gånger någon som varit utomlands kan ju gå och regga sig jämfört med första gången vi äter i Polen. Det var otippat. Det där är ju fint. Det var något. Nora surfade upp allting på båten precis som Noah gjorde. Men ju. Ja, jag är mätt. Det är bröstvårta i handen. Då den gör ont. Den jag har hört att man ska slå in sådana med hammare. Men jag kan. Jag har svart bälte i hammarslagning. Jag har svart bälte i lillknut. Jag har svart bälte i pokémonfångning. Det är intressant att du har inte alla lillknut. Jag har svart bälte i snart ska vi gå in på stan och kolla i affären. Fan, vad det luktar palsternacka alltså. Är det någon som har tips på hur man blir av med palsternacks lukten? Så hör av er ungefär en månad efter att vi har kommit hem. Mm, då kanske jag har försvunnit. Ja, ja, nu ska vi samla krafter med och gå stan. En halv liter polsk öl för 25 kronor. Mycket bra, mycket bra. Jag köper bananmjölk, för det är det bästa jag vet. Det är din turné go to. Det är sant. Två är smak. Sånt som man har. Nu ska vi köpa frulle och sprit. Textavdelningen. Mycket bra, mycket bra. Jag måste räkna bara, är det här logiskt? Ja, men det är rätt billigt överlag, eller? Ja. Du är snål och kräsen. Nu ska vi till vår lägenhet och vi ska spela kort. Oj, pip morsan. Det är så mycket pip i de här, vi borde 18 års gräns på våra videos. Det får nog Youtube bestämma. Det är sweet chili barbecue popcorn with tabasco. Och jag hatar det på samma. Ja, du bara. Jag gillar tabasco nischen, jag gillar inte att de är så stora. Oj, jag spelar. Nej, jag säger nej. Jag säger 10. Eller kanske 3. Jag kommer äta mer. Så om jag vann det här gratis, värde 10 000 hade jag säkert 7. Oj, det var ganska lågt. Vi fortsätter spela där. Vi spelar på lugnt. Det går dåligt. Jag har klarat mig helt. Det går inte lika bra för sysslarna längre här. Som vanligt. God morgon. God morgon. Vad håller du på med då? Poster till ett venue på Instagram. Vad gör du då? Jag bokar boende. Men vi kikar i crack. Oh. Ja, så vi kommer behöva fördriva tiden lite på vägen. Det men kan vi är duktiga på. Vad gör du då? Jag gillar lite inlägg från browsing. Just se Safari Sunny då fått och tog i dem lite skirocka. Oj! Klockan är 14:11 och nu ska vi äta frukost. Nej. Jag tror att det kanske blir en brunch faktiskt. Nej, stopp! Jag gjorde en Moelengren. Vad är det? Den här surfen som vi slängde iväg så här var på färjan. Visade sig att Nora hade gjort likadant. Ja. Vad är det för något vi har fått? Blurra! Det är strick. Okay. Och byggare Bob. Jag tycker det är en bra kombo. Det är ändå och bättre än en p-bot. Extra lasky. Lasky? Sliski? Sliski, lasky. Yay! Det är brunch, det är lunch.
Men om man inte har ätit frukost och går direkt på lunch blir det inte automatiskt brunch. Lunch är typ bara 5 timmar till. Så det är tidsmässigt. Så att det inte är en stor måltid. Brunch är lite mer frukost. Där fick jag mig en läxa om idag. Här står jag helt ensam och spelar Pokémon. Hittat en ganska stor park som jag ska checka runt i. Kolla. Nu tog jag den lilla leken. Jag glömde också säga att min promenad är sponsrad av Nora Lindgren. För jag har inte internet, så jag har med hennes telefon som delar nät. Because I'm very desperate. Det var skönt. Vad gör ni då? Rappar. Rappar? Har ni rappar? Du är jättebra. Och fisk. Yeah! Jag har fångat Pokémon och jag har raidat och jag har hittat en park och jag har sett söta hundar och jag har svettats. Nej, då är du redo för spelning med andra ord. Ja. Tja, nu är vi framme på bygget och det är sketsunkigt och underbart. Bra rigging. Hur går det? Det går bra. Ja, bra. Bra. Det här får du inte med. Jag måste framstå som en väldigt professionell musiker. Jag blir bländad. Ägaren kom precis med deras hemgjorda öl till oss. Den var jättegod. Och jättestor och jättestark. Mm. Helt snälskig. Sliskelastig och sliskig. Sliskig. Jag älskar det här språket. Nu har vi spelat, nu är vi hemma, nu ska vi sova. Du måste ha en puss. How's it going, Mr. Driver? Jag är så jävla bra, jag kan fan allt. Nästa stopp då. Turbulent morgon. Aj! Jag klämde fläsket. Cracko. Let's go. Wow, kolla. Jag gillar Karo till ett gäng. Här är kök. Fancy kök. Det gillar vi. Sovrum. Här du, nu snackar vi lyxerier. Ja, det vill man ju. Här ska vi bada min son. Oj, oj, oj. Ja, alltså jävlar. Mitt i natten. Ja. 10 av 10. Ja. Jag trodde det var lampan. It's crazy like me. Så känner jag just nu. Det var det sjukaste jag såg. Hej! Vem ska vi titta på? Den eller den? Hur många scener ska jag vara på samtidigt? Size differences. Size matters. 27 spänn tror jag. Man bör vara alkoholist. Man vill vara Man är livsnjutare. Tänk bara på Kalanka eller Pimp och Pjolk. Jag med! Varför gör man bara Pimp och Pjolk? Kolla, jag har den på gången. Nu ska ni få höra hur Karos mat puttrar. Om ni inte hörde det så har jag lagt på putterljud förmodligen. Var det gott? Jag vet inte, jag har inte ätit den. Låt på det i glödhet. Ja, vi väntar återkomma. Lite. Ölen är bra, smakar bra. Bästa ölen. Alltså, titta på det här. Skål! Det var gott. Vi ska spela om 2 timmar. Längst ner i källaren i Krakow. Hur snabbt går det här? Ja! Hi! Hi! Are you ready? Yeah! Skål! Skål! Operation Blockade from Switzerland. Woo! Yeah!
Nice to meet you and skål. Yeah. Yeah. What are you guys doing? We are rock, paper, scissoring. We want to win second place. Second. One, two, three. Okay. One, two, three. One, two, three. Okay, you win. Yeah. Anyway. Tysklandspaus. Går ni bra? Ja. Va? Jag tycker i alla fall väldigt, väldigt fint i Tyskland. Jag ska flytta från min min i Tyskland. Hur mycket trevligare det är. Hjälp mig, Moa! Och det var sista dagen vi såg den grisen i livet. Kanske ska kissa bakom skåpet där. Jag tror på dig. Hon ser väldigt nöjd ut. Bästa kissen är bakom tyska skåp. I knew it. Skala 1-10, hur bra var ditt skåpskiss? Det var 9 av 10. Ah! Vad har skift hunden då? Nu är vi i Tjeckien. Här har vi anlänt i vårt tjeckiska första boende. Fräsch, Nora. Fräsch, Karo. Fräsch, Mimson. Vi är chef och vi ska ha vår första tjeckiska gig i night, tonight, i natt, i kväll. Tonight is the night. Snälla, alltså det finns andra här. Nej. Framme på klubben, vi hittade en affärspås. Yeah! Ska ni få se vad de små tösarbetarna håller på med? Häng med. Backyard. Sätter upp den med säkerhetsnålar. I kem. Välkommen till Lenny. Det var inte så starka. Det känns som ett bra ställe och de har en affisch på utsidan. Det kommer oss mycket ikväll. Det är sunkigt och jag älskar det. Det är jättefint. Ja, ja. Puss och hej, vi ses om en stund. Jag trodde jag var inlåst, för att de har inga lås. Jag tänkte, den kanske låser av sig själv. Man kanske behöver, ja, och så, nej. Ja, provar. Men du, jag behöver bajsa nu. Det är så här det är. Lev åker på turné med syskon och Lillian. Man får alltid vänta. Va? Vi var först. Du kom faktiskt till den här inne. Alltså, jag har inget att säga om det. Den här bilden beskriver vårt liv som band till 100%. Nej, jag kunde inte, inte på beställning. Jag återkommer om jag får feeling. Ja, jag förstår. Nej.
Lord. Hope you have an awesome evening. See you later. This song is called Hi But No. Välkomna till våra nya lägenhet. Här bor vi. Vi sover ovanför spelstället, det är nice. Fast vi ska bara sova 3 timmar. Men tur att du har en snygg graffiti-tavla bakom dig. Det känns inte så mycket. Kolla. Så här tycker jag om att vi ska köra hela vägen. Nej. Nu ska vi testa lite ljud. Med här ställer om sig. Puss och kram från mig. Hej då.